Ja, redan på avstånd kan man se Rasbo kyrka. Denna mäktiga byggnad som en av de största landsortskyrkorna i Uppland som har stått här mitt i socken i över 700 år. Här står vi vid källan som fanns när Rasbo kyrka byggdes. Enligt gamla uppgifter så byggde man den här kyrkan på en källa, Sankt Olofs källa. Och det gjorde att det blev naturligt en dopkyrka. Och det här var för församlingar runt om här i Rasbo. Och det kan också förklara den ståtliga hållning som kyrkan har. Tittar vi lite västerut, uppe på höjden här, så stod det en gång i tiden här en klockstapel. Den kan ha stått här ifrån ursprunglig tid när kyrkan byggdes. Men vi vet att under 1700-talet så kom den att bli dåligt skick. Och 1770 så plockade man ner kyrkklockorna och man satte upp klockorna inne i kyrktornet istället, och där de fortfarande nu sitter. Nu har vi kommit in i kyrkans allra äldsta del, långhuset, som är byggt i senare delen av 1200-talet. Vi kan se det här genom de medeltida kalkmålningar som finns bara på den här delen av kyrkan. Kalkmålningar som kom till på 1450-talet. Målningar som säkert från början var betydligt starkare i sina färger. Och det gjorde att även de som inte var läskunniga kunde följa med i gudstjänsten, som ju till stor del skedde på latin. Bland de här målningarna så kan vi även hitta några vapen. Vi kan se till vänster ett vapen över ärkebiskop Jöns Bengtsson Oxenstierna. Och till höger så har vi då ett vapen över kungen Karl Knutsson Bonde, som för övrigt hans mor sannolikt ägde Frötuna i början av 1400-talet. I slutet av 1400-talet så byggde man till nuvarande kor och de korsarmar som vi kan se här. Den norra, den byggdes för ägarna till Tomta, och den södra korsarmen, den byggdes som en gravkammare för ägarna till Frötuna. Men seden att begrava ståndspersoner inne i kyrkan, det började upphöra på 1700-talet av hygieniska skäl. Och det föll sig säkert och naturligt att ägarna till Tomta och Frötuna, korsarmarna här, överlät de här korsarmarna till församlingen mot att gravkammarna för alltid tillslöts. Under 1700-talet så tog man också upp dörringångar mot söder 1753 och mot norr 1788. Och i mitten av 1700-talet så byggdes det läktare på, i båda de här korsarmarna. Bänkinredningen här i kyrkan, den byggdes 1751. Och när den stod klar så uppstod det diskussioner om hur man skulle placeras i de här bänkraderna. Det var finast och förnämast att få
sitta längst fram i kyrkan. Och efter några år så lyckas man upprätta en bänkinredningsförteckning. Och det som kom att få sitta allra längst fram, det var ägarna till säterigårdarna här i Rosbo. Det var alltså från Frötuna, Älvgärde, Tomta, Östervallby, Österberga, Gren och Sämjestad. Och därefter fick bönderna sitta i från de olika byarna i valfri ordning. Och allra längst bak och uppe på läktarna, där fick de egendomslösa sitta. Det var torpar och backstugesittare, det var hantverkare och soldater, och det var änkor och det var pigor och det var drängarna. Söndagen den 8 augusti 1702, mitt under högmässan, så slog blixten ner i kyrktornet och en kraftig brand uppstod. De människor som stod på läktaren, så blev många av dem skadade, och vi har uppgifter om att upp till 12 personer antingen dog av nedfallande sten eller av då blixtnedslaget. Det som stod på läktaren, det var egendomslösa människor, det var torpare och backstugesittare. Ursprungligen hade kyrkan bara såna här små fönstergluggar. Och det innebar att kyrkan måste ha upplevt både mörk och kall på den där tiden. Därför kom man 1827 och måla hela kyrkan. Man målade väggarna och valvet, och man målade även inredningen med vitt och guld. Och som väl var den tidens ideal. För uppvärmning så satte man in 2 vedkaminer 1877. Allt för besökarnas trevnad. Knappt 100 år efter 1827, det vill säga 1925, var det åter dags med en större renovering. Och då tog man tillbaks de här kalkmålningarna. Man tvättade av alla väggarna och fick fram de här medeltida målningarna. Man målade även inredningen här i sin ursprungliga färg. Man installerade el i kyrkan. Man fick elektrisk fläkt till orgeln, elektrisk ringning i kyrkklockorna. Vad som ytterligare gjordes, det var att man då satte in den här glasmosaiken framme vid altaret. Och det är då skisser efter Olle Hjortsberg, en känd konstnär. Och det som möjliggjorde den här stora renoveringen 1925, det var makarna Henrik och Elisabeth Söderman på Henriksberg, som hade donerat över 50 000 kronor. Och församlingens uppskattning, den framgår i det glasmosaik som vi kan se i fönstret framme vid koret. I slutet av 1200-talet, under Magnus Ladulås regeringstid, så tillkallar man bildhuggare och byggmästare från Frankrike för att bygga Uppsala domkyrka. Eftersom Rasbo hade ett förhållande till Uppsala domkyrka, så lär prästen här i Rasbo ha lärt känna de här personerna. Och en av dem har då skapat det här triumfkrucifixet, som anses mycket värdefullt. Det är alltså antagligen ifrån slutet 1200, början av 1300-talet. Det har alltså suttit här
under århundraden och prytt den här kyrkan. 1925 så hade den här genom åren blivit så sliten och förstörd så att den kom att hamna uppe i ett tornrum. Och där ville man sedan göra någonting av den här igen. Man skickade ner det till en konservator, Alfred Nilssons ateljé i Stockholm, där man lät åtgärda det här. Och sen 1926 så sitter den alltså här på den här platsen. Vad ingen visste då, det var att det hade skapats en kopia av den här krucifixet. Eller egentligen en byst av den här krucifixet. Jag blev uppringd för cirka 10 år sedan och blev tillfrågad om vi här i Rasbo var intresserade av att få det här bystet till oss. Och efter några turer så kom kyrkorådet att välkomna att bysten skulle få bli placerad här i Rasbo. Att den hade då hamnat hos några privatpersoner berodde på att någon bekant till Alfred Nilsson hade alltså fått den här som gåva. Och den hade då stått på en spishäll i en lägenhet i Stockholm i 3 generationer för att sen få komma tillbaks till där den hörde hemma, Rasbo. Den här altaruppsatsen, den är av gotländsk sandsten och har tillverkats 1647 på Gotland. Bakgrunden är att de som donerade den här altaruppsatsen, det var en Åke Ulfsparre och Margareta Kyle. Och deras vapen kan man då se längst upp till vänster och längst upp till höger. Årtalet när den kom att monteras upp är 1649. Men den ska alltså tillverkas 2 år tidigare. Bakgrunden kan vara också att Åke Ulfsparre, han blev Sveriges första landshövding på Gotland 1645. Den kom sen att transporteras från Gotland över till Östergötland och från Östergötland upp till Rasbo kom den att gå på landsväg, har det berättats. Motivet, den centrala delen, är då Jesus och de 12 lärjungarna. I samband med den här altaruppsatsen som Åke Ulfsparre och Margareta Kyle skänkte, så skänkte man även predikstolen. Så den lär ha kommit till samtidigt 1649 och är gjord av gotländsk sandsten. De här mässingslamporna har i huvudsak donerats under 1700-talet. En av dem med årtalet 1668 är skänkt av Peder Mattsson Gym, hette han, och bodde i Nyckelbol här i Rasbo. Och han är intressant på så vis att han fick till och med ett eget epitafium över sig. Och det kan vi se här borta på norra väggen i långhuset i kyrkan. Där kan man se att Peder Mattsson Gym var gift 2 gånger med sina båda hustrur, avbildade också. Och fick 11 barn sammanlagt. Och vad som gjorde att han kom att få ett sån här fin plats och ett eget epitafium här i kyrkan, det är svårt att säga. Den här mässingskronan kan ju knappast ha varit tillräckligt för att få
få den uppmärksamheten. Ja, då går vi in i sakristian och ser vad som döljs där inne. Mamma. Här har vi en unik porträttsamling som kom till på början av 1800-talet. Den som var kyrkoherde på den tiden hette Carl Peter Hagberg, var mjölnarson ifrån Listerby, men kom senare att även bli hovpredikant i Stockholm. Han var alltså då bekant med många av de här kända personerna som vi kan se på väggen. Vi har Franzén, vi har Tegnér, vi har Geijer, och han umgicks med många av de här personerna under den tiden. Ja, i sakristian har vi också en unik stol. Det är en stol ifrån drottning Hedvig Charlotta, som var då drottning till Karl den 13:e, och som kom att införskaffas av kyrkoherden då Carl Peter Hagberg, som sen blev hovpredikant i Klara församling i Stockholm. Därav kontakten med drottningen. Ja, det finns mycket mer att se och berätta om här i kyrkan, men det kan man lättast se genom att komma hit själv och titta.